Hei og god morgen. Mitt navn er Ernie Mattsson og jeg er karkirurg og jeg ønsker å gjøre en undersøkelse av blodsirkulasjonen i beina på deg, hvilket inkluderer at jeg også skal kjenne på pulser. Er det greit med deg at jeg får lov til å gjøre det? Ja, det er greit. Ja. Da er det som så at det første man gjør når man skal undersøke sirkulasjon i beina, det er å se på beinet. Og det man ser etter, det er om det eksempelvis finnes hemosiderinavleiringer på innsiden av leggen. Det er brunaktigt og det er et tegn på venøs insuffisiens. Man kan også se på fargen ut her, og særlig om den er lite rød. Man snakker om iskemisk hyperemi. Det er at når det er stopp i de hovedpulsårene, så prøver seg blodstrømmen å ta seg fram på alle veier, hvilket inkluderer de overfladiske årene i skinnet. Det vil si en rød fot er ikke helsens rødme, utan det er et tegn på alvorlig sirkulasjonsforstyrrelse. Man kan også se på om det finnes en hevelse på ankel og forfot. For de som har ordentlig sirkulasjonsforstyrrelse, de sover med foten utenom senga. Och då blir foten hoven. Och om det då finns symptomer kun på en sida så ska man sällsagt alltid sammanlikna den ena sidan med den andra sidan. Sen är det att man ska se efter sår. Och icke till att förglömma då så ska man se på sår mellan tärna. Där är det en dold areal där det kan finnas sår. Och när man ser på sår så är det några ting som man ska se på. Det ena är sällsagt störrelse. Men sen är det ett tört eller ett fuktigt sår. Där om det är fuktigt så är det värre och en större tendens till en infektion i såret. En annan ting är om såret är väl avgränsat med en skarp gräns mellan syk, nekrotisk väv i förhåll till helt frisk väv. Eller om det är diffust i kanten. Visst det är diffust i kanten så är det en risiko för att detta sår kan utvidga sig vidare. En annan grej måte att värdera cirkulation på, det är faktiskt för trots att man ska värdera arteriell cirkulation att man ser på venerna på förfoten. Därför att om det är mycket blod som kommer ned till foten så måste den blodvolymen tillbaks och därvid så blir också venerna utvidgade. Och har man dålig arteriell cirkulation så är också venerna väldigt sammanfallna och tynn. Vill man provocera detta lite extra så kan man ta tag i foten och häva den uppover i cirka 30 graders vinkel och så ser man på undersidan av foten. Därför att om det är dålig blodtryck så kanske blodströmmen inte tar sig fram i uppoverbacke och då sker en färgskiftning här från röd till blek. Det är ett meget tydligt tecken på en kraftig nedsatt cirkulation. Vill man i denna situation provocera det lite så kan man klämma bort blodströmmen med hanasi så att man får en blek skinn och så ser man hur raskt det kommer tillbaka. Och då ska det vara tillbaka på 3-4 sekunder för att detta ska vara normalt. Också i den här position med benet. Ja, då hade jag tänkt fortsätta med att palpera efter, känna efter pulser på dig. För att se vad blodströmmen går och icke går eventuellt. Går det greit? Ja, det går greit. Ja. Då är det som så att när man känner på pulser så följer man blodströmmen uppifrån och nedåt. För att se om pulserna försvinner på någon nivå. Då känner vi på pulserna ut i armen. Och då ska man sammanlikna sidor. Och här känner jag då på arteria radialis. Enkelte gånger så kan patienter ha försnävringar på subklavia på vänster sida. Och då är pulsen svagare på den här sidan. Vid sidorna om att känna på radialis så känner vi på ulnaris som går här.
och också da på bägge sidor samtidigt för att sammanlikna. Och där är det grejt att börja att känna på huvudpulsåra, aorta. Det kan ju också vara som så att man har en utposing på aorta. Och det kan vara grejt att finna det på samma släng. Då har man de raka bukmusklerna här som jag har prövt att tegna ut här. Och de är ganska så stark. Och för oss äldre människor så går aorta ofta i en sving. Den blir förlängt och då kan man, om man känner så på aorta, så kan man missta sig på att aorta egentligen är utvidet när den inte är det. Därför må man fånga aorta mellan händerna på den här måten. Och komma ner på dybden här. Och då kan man gå och aorta finnes ovan navlen. För omtrent här är det en delning ner till vardera ben. Då lägger man sina händer så här. Och sen så synker man ner successivt med varje pusteslag så att patienten följer sig trygg. Och på den måten så kommer man djupare och djupare ned tills dess att man rätt och slett har aorta mellan sina fingrar. Då får man ett mål på hur bred den är men också om det finns pulser i den. Och då finns det ju då till vanlig pulser i aorta. Då går man ner till nästa etage och det är lyskene. Och på låret så har man en muskulatur som heter quadriceps som jag har markerat med dessa strekerna här. Och så har man en grupp muskler på insidan, adduktormuskler. Och där är det en clevage där själva arterien går. Och här ligger den lite dybt och därför kan man inte känna den här. Men man kan känna den i lysken där den liksom går upp mot lyskebandet. Så precis i det korset där, så att om man känner mellan musklerna så har man rättningen och sen så går man upp till lyskebandet och på det punktet där finns pulsen. För att kunna sammanlikna det här så må man ta en hand på var sin sida. För att sammanlikna, är det någon forskjell i kraften på pulsen eller är det sidelikt? När man på den måten har avgjort situation i lyskene så går vi ner en etage till som är bak knähasen på arteria poplitea. Och för att icke skinnet bak knät ska vara sträckt och att man ska kunna komma in på dybden så böjer man knät och då blir man slapp på baksidan. Så tar man sin tommel från vardera hand och sen så med händerna bakom i knähasen så pressar man arterien mot baksidan av tibia och då har du arterien mellan dina fingrar och benet och då känner du pulserna om de finns där. Det kan vara utfordrande att känna det visst man inte är vant, men detta är tekniken. När man ska känna på pulserna på förfoten, så för trots att det finns tre stycken pulsåror på läggen så är det kun två som man kan känna på förfoten. Och den ena är dorsalis pedis som går på insidan av sträcksena till stortåa. Och den pulsen går väldigt överfladisk. Och om man ska känna på den så må man därför lägga fingrarna väldigt lätt på skinnet. Klämmer man till hårt så komprimerar man arterien och får mindre förutsättningar att känna pulsen. Överfladisk, insida sträcksena och så känner jag en fantastisk puls. Den andra pulsen går på insida av mediala malleolen, tibialis posterior. Här går det ett litet fibröst stråk ned mot calcaneus och pulsåra går under den brua. Och för att därför få bättre möjlighet att känna den pulsen så må man klämma till lite granna för att komprimera det fibrösa stråket för att få direkt kontakt med tibialis posterior och då känner man den utmärket. Då hade jag tänkt att jag skulle lytta på pulsåren din visst det går fint det. Ja. Ja, så bra. Då när man lyfter med ett stetoskop på arterier så finns det olika arterier som man kan lyfta på, icke bara cirkulation ut i benen. Man kan exempelvis lyfta på carotis. Då har man carotis communis som är en fälles stam som delar sig i en gren som heter interna och en annan som heter externa som går upp i hode. Då kan det finnas olika grunder till att lyfta här. Man kan sätta sitt stetoskop över communis,
vilket är den punkt som de flesta sätter sitt stetoskop. Men då ska man veta att då är det blåslyd som vanligtvis kommer från hjärta. Och om man vill avgöra om det är fortlett upp på, till halspulsårerna. Är man intresserad av om det finns försnävringar i halspulsårerna själv, ja, då är det ju viktigast den arterien som går upp till hode och hjärnan. Och visst det finns en försnävring där, så kommer blåslydet distalt om den försnävringen. Och då måste stetoskopet också komma distalt, det vill säga höjt upp under käven. Icke här för att avgöra försnävringar i carotis interna, utan då ska man vara höjt upp under käven här. Det sagt så är alla misstankar på klinik med stenoser i carotis interna är det plikt på att göra ultralyd sedan man kan ha försnävringar på den pulsåra utan att göra något blåslyd alls. Det har med hode att göra. Nu går vi över till cirkulation till beina. Det första man kan göra är att lytta över aorta, ovanom delningen här, och höra om det finns något blåslyd. När du är klar över det så går du ned till lyskene där vi har känt på pulsar för, och på samma punkt som du kände pulsar lägger du ditt stetoskop i delningen mellan lyskeband och arterie och hör om det finns något blåslyd där. Du gör detsamma på motsatt sida för att sammanlikna. Då har man den goda situation att visst det exempelvis icke finns något blåslyd över aorta, icke finns något blåslyd i den lysken, men ett blåslyd där, så må patienten ha en försnävring mellan fingrarna här. Det vill säga försnävringen måste vara efter delningen. Och då har man kommit ganska långt i sin diagnostik vad patienten har sitt fel. Det vill säga att med psykhistoria och fysikalisk undersökelse på karlkirurgiska patienter så kommer man meget långt. Och diagnostik med röntgen är egentligen en preoperativ kartläggning vad man ska göra. Felet finner man oavsett.